Hej och välkomna tillbaka till Mix. Idag är en ny video och då gör vi en vlogg. Och vi ska på en större speciella marknad som heter... Jutbackamarknaden heter han. Och han är Finlands största marknad. Och vi får ju hoppas att vi har tur med vädret. För hej, nyss var det regn. Och jag tänkte säga att också att vi har varit bort ett tag. Eller bort och bort, men vi har lite orsaker för att vi har varit sjuk. Ja, när jag var sjuk och domar och allt möjligt, jag hade corona och... Ja, vad var det då? Nej, egentligen, jag var hoston, snorron. Vi har alltid på samma gång var sjuk faktiskt. Och här var lite... Ja, det var som lite intressant faktiskt. Och vi har aldrig på samma gång bara... Ja, vi har varit sjuk så vi har varit bort lite. Men jag såg att ni tyckte om musikvideon. Jag tyckte det var roligt för de här pojkarna gjorde sitt jobb, jag var ju inte riktigt mina. Men jag tyckte att de gjorde jätteduktigt arbete och det är roligt att jag lyssnade på honom. Att jag såg att ni hade över 400 kanske? Ja. 400, jag ska kolla er upp. A few moments later. Så det kan vi lägga om du får inne på 511 slutligen visningen. Och hej. Roligt att ni har faktiskt, eller fick du filma? Ja. Det är roligt att ni var inne och kollade och tyckte att det var faktiskt trevligt att få ett kommentar till mig också. Och vad heter det? Till och med från engelska folket som har, till och med, eller ska man säga engelska folket? Ja, eller? Som talar engelska. Jag vet inte var det är från, man kan ju inte kolla upp riktigt så jag... Nej, det är ganska svårt. Men det är inte roligt att de kommenterar som därifrån. Jo då, men nu ska vi börja ställa oss tidåt kanske? Ja, nu kan vi här egentligen. Börja ställa oss till ljudbackemarknaden och se vad vi träffar för folk. Mitt i att kanske någon annan kommer med in i bilden eller om man får någon man talar med där kanske. Och så lär man väl hitta Pillipalli. Pillipalli? Ja, eller vad ska man säga. Mhm, kanske. Ja, nu här nu. Och jag tror vi kommer att gå en rund och hitta Areston så vi kommer att gå en rund där på marknaden och... Men vi kör iväg då. Och vad ska vi säga? Tut. Det är en fin tradition då som jag tycker med den marknaden förstås. Så. Men nu kan man kan jag visa lite runt hur jag ser ut i stan. Då är det mycket bilar. Eller som marknaden igång så kommer ni se att det är mycket bilar här. Nu ser ni att början av marknaden var nu ungefär och det som gör området lite, man ser så lite av området men vi kommer filma mycket mer av området och så nu får vi som in till veteranställ där man får lägga sina egna bilar eller som Toffe kommer lägga sin bil för folk får se på de gamla bilar. Vissa och det är gratis. Ja, det är gratis förstås. Och visa sälja sina bilar faktiskt, jag försöker sälja det. Men annars är det som egentligen lite som museum, men på utsidan. Tycker jag i alla fall. Jag har en Saab V4. Mm. Alltså jag vet inte vad jag är med det här ljudbackan, men jag tycker alltid jag har en tendens att komma när regn. Jag ser inte varenda år det har varit ljudbackan när det har regnat, men ganska många år då jag varit ljudbackan så har det regnat. Alltså jag vet inte, det är något konstigt med det, men det är som... Ja, nej jag tycker, jag har inte så mycket minne av att det ska regna med mycket. Jag har varit med så det att kanske jag har varit mer molnigt lite och blåsigt kanske har med minne av en regn kanske. Ja, no, man minns det kanske olika. Men det verkar vara lite uppehåll nu, så det här så vi skulle kunna föra mot marknaden. Ja, ska vi gå på bilar först? För jag är intresserad av det. Ja, det kan vi göra. Så, vi börjar på. Ja, det tycker jag är grann. Det här, vad heter han? Han är röd till det. Han är röd typ riktigt det som är... Han är hot rod. Ja, hot rod. Hot rod. Ja. Det här ska man ju... Den är Saaben eller vilket tänkte du? Nej, fan vilket... Jag skulle vilja ha en folkabuss, jag skulle inte vilja ha en...
Det ska vara skitkul att ha en få. Men jag vill ju, jag skulle inte vilja ha en flacka version, utan jag skulle vilja ha en riktig folkabuss. Nej, kanske finns det en också. Men vet du hur, det går ju nästan inte att få tag på Tukutemna med. Det är ju all som finns är ju i. Det här är en amerikansk, det är därifrån egentligen. Nej, laga. Det är tysk. Det är tysk. Volkswagen. Volkswagen. Ja, VW. Ja, jag är dum, men jag var ju sant. Volkswagen. Han var söt. Mr. Bean. Morris Mini. Men det här är ännu gamlare än Mr. Beanas Mini Morris. Jag vet inte. För jag tycker det här är jätte... En till 96. Nej, jag tycker inte så mycket. Det är så roligt, vi har olika smak, jag och Toffe. Så är... Toffe tycker jag mer om Saabin. Och jag tycker mer om Volvo. Jag är nog inte så intresserad. Saab 96. Ja, ska vi filma finare bilar? Nej. Kan du berätta om typ historien om den här bilen och vad du har som för relation till Saab? Och jag, min relation till Saab är att det var mitt första jobb på Saabana i Nyköping. Och min far var ju även direktionschaufför där. Och där jobbade jag tills jag åkte in i lumpen. Och sen jag kom hem från FN-tjänst i Kongo 62 så köpte jag en 62a. Och jag ville komma så nära som möjligt med den här och hitta den här 2013 utanför Linköping. Och den har rullat och gått sedan dess då. Det var bara sätta nyckeln i och sen har den rullat och gått. Ja, här har vi riktiga grejer. Jajamensan. Ja, det är nog en häftig bil du har. Ja, tack. Och jag har ju fått stränga order om också att inte göra någonting åt det, utan ska ha det här skicket på den. Jag tycker inte, jag vet jag, om jag sa, men vad fin bil i alla fall, det var jag. Men Toffe, du ska börja med Jamajenka, du ska ju fått det fint med, och shit, den här var fin också. Ja, jag tycker i alla fall den här färgen är svinfin. Jag ska kunna ha på min drömbil, eller två av min drömbil heter det. För jag ska ju ha en Mercedes förstås, en gammal. Köp min Mercedes. Nej, jag tror inte. För jag vet, och röd, för jag har rött och den här färgen skulle kunna ha på en bil av mina. För, men tyvärr så finns inte de där lackarna med, som, så det, för det är ju lite old school, så det är ju lite svårare att få kanske handla. Jag vet, vad tror du Toffe? Ja, skick dina bilmåleri. Nå, ja, då tror jag finns det måleri ännu. Kanske, men jag kommer i alla fall två gamla märsorna som jag tycker inte är helt fin. Faktiskt. Det här är en Volvo Amensola. Ja. Med lister av kron. Ratt i bakelit. Ja, ratt i bakelit. Men inte Kalifornien. Ja, jag tror vi går vidare. Ja, nu kom vi just in på marknadsområdet, så ni får följa med oss gärna lite nu. Vi ska säkert hitta en bält. Ja, jag skulle vilja ha ett till väst. Jag skulle vara snyggt med till västernbält eller något. Det här jag undrar om jag ska hitta en Merso-bält. Ja. För jag behöver en ny bält faktiskt. Jag ska se om du köpt då i så fall ifall du hittar en Merso-bält. Ja, jag ska göra, för jag måste ju inte ha bält. Jag sa att jag ska ha bält. Och så sa han, så ska vi se annat också. Har vi lite andra uppdrag att hitta också. Jag vet inte ännu vad vi ska göra, men vi kan kolla om vi går runt och kikar som sagt. Då har jag köpt Karilla glas, ett ölstop. Ja, men jag tror att det finns det mycket till det gamla glasen kanske i affärerna med. Så jag tänker jag själv vill ha märkes. Kvalitet ska du veta vara. Så jag menar, vad fint. Vad kollar du på? Nå, koll bakom ryggen så då får jag fylla. Ja. Så har du köpt just det? Ja. Jag har ju ett ordentligt, ja, men vi fossen har ju inte ett ordentligt. 5 euro, jag tänkte 5 euro, vad fan, inte ens valt det. Men då, den här par vill ju inte tog med sina löspengar, så jag måste bara använda dem inte. Ja, nå Jakob, har du inte någonting ännu nya fynd? Ja, ett, vad heter det här, snapschack. Snapschack. Ser han det tavlon till det, Jakob? Ja. Kvinnon till det.
skulle vi borde änta det här... Skaffa en lilla present åt Fossi. Men beror på hur du gör det, men du... Beror på priset, men vi kan få skåda. Beror på vilken fråga du brukar fråga på. Åh, du ska bara veta, du ska bara veta. Va? Hon är om vi ska ge den lilla present. Du får ha den och häng på häng. Då hörde jag fick pinnen. Han köper en nya bok. Gunnes rekordbok. Så. Han köper mycket kapen idag. Ja. Kanske vi hittar någonting annat. Jag kan hjälpa till bara att ta honom idag. Jag tycker om de här rekorden. Rekorden. Åtta. Sju, nio. Ja, men tusen tack. Tack också. Okej. When I was just a baby, mama told me son, always be a good boy, don't you ever play with gun. But I shot a man in Reno just to watch him die. And when I hear the train coming, I hang my head and cry. Men ja, hoppas ni tyckte om videon. Och Jakob hittade lite bättre fynden. Jo, no. Och han är lite tillbaka också förstås. Jo. Men jag, alltså det... Jag vill hitta ett fynd som att ta, ja. Men det var bara att... Jag kände att det fanns inte det som jag ville riktigt ha. Det var lite mer så det... Trevligt att komma hit och gå och så det, men... Det känns skönt att jag avslutar idag. Jag tänker att vi avslutar videon med att säga att... Tack för att ni kollade. Och hoppas ni tyckte om det. Och så syns vi nästa video. Syns vi nästa video heter det. Och han videon kommer att komma snabbare än vanligt. För att vi kommer nämligen film Dan Baquet i den här videon. Ja, det är sant. Jag har inte med till det. Men just precis som Toffe sa. Jag kommer komma snabbare. För jag kommer komma nyare video till San så fort som möjligt. För vi hade lite svårt. Jag har som sagt. Jag har mycket så det arbete. Så jag har inte haft riktigt tid att kunna spela så mycket videor. Så vi ska försöka laga nya video riktigt fort som Toffe sa. Så syns vi i nästa video. Ciao!